Vilken helg det var förra veckan här i Smyna. Jag kan inte bara låta bli att lite grann bara minnas och komma ihåg och fundera kring den helgen. Lördagen var det invigning av DC Dream Center-delen i Sankt Matteus. Ett gäng arbetare med Gunnar Sköldeberg i spetsen har liksom fixat och donat. Så nu är det klart för ungdomarna, Dreamcentret, ungdomscentret där. Och det var invigningsgudstjänst på lördagen. Och det var en festgudstjänst kan jag säga, med stor glädje. Från det så gick vi till en Super Sunday här. Och Super Sunday är det Smyna när alla olika enheter möts. Alltså både engelsktalande, persisktalande, Gråbo, Mönlycke, Partille, Gårdsten. Alltså vi samlar alla och då är det supersöndag. Och som ni säkert vet så var det ju en stor omröstning. Och på eftermiddagen där skulle vi tillkännage den. Så vi, innan var vi lite oroliga. Hur ska den här gudstjänsten bli? Kommer det bara vara en lång väntan och liksom transportsträcka till vi får reda på omröstningen? Så blev det inte. Tvärtom. En fantastisk manifestation av att höra tillsammans fast man är olika. En gudstjänst i allra högsta grad. Och sen då detta, vad ska man säga, historiska församlingsmöte. När vi tillkännagav eller räknade samman alla rösterna från alla de tillfällen som har varit och rösta. Och såg att den här församlingen kommer att ta en riktning i framtiden när vi siktar på att bygga en ny kyrka i Frihamnen. Alltså det var en historisk helg ska jag säga. En stor liksom spännande, riskfylld, ett stort steg att ta. Och för min egen personliga del så kände jag nästan bara, man har jobbat fram till detta och vi har tittat på det. Mer av lättnad kanske. Men ju mer jag har liksom smält detta under veckan som har varit och insett att vi kommer att bygga för framtiden, att bli bättre rustade för att möta nya människor, för de som redan finns här. Att vi kommer i högre grad, och vi ska inte vika ner oss med mindre, nämligen påverka Göteborg i än större grad än vad vi gör idag. Så det här blir ett spännande projekt. Ju mer jag har fantiserat kring detta, ju mer jag har drömt kring det här, inser jag också att det kommer ju falla en del jobb på min egen tallrik så att säga. Så en viss bävan känner man. Men vilken mäktig helg. Sen, på måndagen, då är det sommarfest ute på Smynagården. Och förutom en episk fotbollsmatch mellan de gamla Smyna Boys, där jag själv fick vara med, de gamla. Jag var yngst i det laget, jag vet inte vad det säger. Och det nya Smyna-laget som heter Babak, mest från Farsi-gruppen. En oerhört spännande match. De gamla Smyna Boys ledde nästan hela matchen. I slutsekunden förlorade vi, jag tror det var med 8-7. Så det var ju lite tungt. Men de nya var bättre än de gamla. Men jag gjorde ändå 2 mål. Jag bara säger det. Jag blev lite hånad för jag var någon typ av avbitare. Det var inte den största denna sommarfest. Det största denna sommarfest var att det var 8 personer som blev döpta i sjön utanför där. En dopförrättning med 8 personer. 3 olika språk fick vi tolka dopförrättningen. Och det innebär att hittills i årets Smyna har vi döpt över 100 personer. Och det har inte ens gått ett halvår. Alltså det är helt fantastiskt. Vi är i spännande tider. Nu ska jag inte prata mer, nu ska jag tala om det jag ska tala om. Men jag kan inte låta bli den helg som var. Vi får känna och njuta och tänka tillbaka på den. Har ni någon gång varit med om när man ska presentera sig själv? Alltså någon säger så här, ja, vi presenterar oss för varann. Eller man ska presentera sig. Kanske någon som är lite intresserad av dig. Och så ibland får man till och med den här lite djupare frågan som man kan bäva för någon säger, vem är du Johannes? Vem? Ja. Men du vet, man börjar tänka, jag bor på Bronsutaregatan. Man försöker köpa tid liksom. Jag är ju gift och detta är ju inte vem jag är. Alltså man försöker komma på, hur berättar man vem man är? Och hur ska man liksom presentera sig? Vad gör man när man presenterar sig? Så eftersom jag tycker det är jobbigt så tänkte jag att
då ska ju ni få göra det. Eller hur? För nu jag är ju lite privilegierad ställning här och får leda den här stunden. Så nu tänkte jag att man ska få på en minut presentera sig för någon runt omkring sig som man inte har presenterat sig förut. Så ja, det blir väl nästan bara en halv minut var, men en kort, tydlig, välfylld, djup, rolig, men inte för mycket presentation på en halv minut till någon som du inte har presenterat dig förut. Och då får man kanske sträcka på, gå runt och lite grann lyfta på sig och gå runt. Ja, nu har minuten har gått. Och jag anar, jag tänker inte intervjua någon, men jag anar, en del tycker detta är bara enkelt och trevligt. En del tycker detta är lite jobbigare. Men nu har vi i alla fall gjort det. Jag vet inte riktigt vad ni sa i de här presentationerna. Jag skulle gissa att alla sa sitt namn. Kanske någon sa, ja, har du varit med länge här i Smyna? Eller jag har varit med länge i Smyna. Att man pratar lite grann om sin historia här i Smyna, kanske någon sa. En del kanske berättade om vad de arbetar med, eller om man pluggar något, eller om man är pensionär. En del kanske berättar något om sin familj. Ja, det var det väldigt kort tid, jag vet inte hur mycket ni hann med att säga. Har ni tänkt på att väldigt mycket när man presenterar sig handlar om historien och det som kanske har format mig? Alltså de relationer jag har fått under tiden, vad jag har bott, vad jag har arbetat med, vad jag har gjort, vad som har funnits och kanske en del av det som också rör sig här och nu, vad jag står i just nu. Men ganska sällan, ibland är det så, men ganska sällan, och jag tror inte ni hann det på den här korta tiden jag gav er i alla fall, att man brukar prata så mycket om framtiden och vad man är på väg, eller vad man drömmer om, eller vad man längtar efter, eller vad man ser där. Hej, jag heter Johannes och 5 år så har jag varit med och byggt en kyrka i Frihamnen. Det är kanske inte det första man säger, utan man berättar om det som har varit eller möjligen det som finns alldeles runt en här och nu. Men ibland när man kommer lite djupare så tar man också det som är om framtiden. Idag när vi ska titta på den bibliska berättelsen så ser vi att det som är avgörande för identiteten, den man är inte i första hand historien. Inte heller i första hand det som man rör sig precis här och nu. Utan det som formar identiteten är på ett sätt det som ligger framåt och framöver. Jag ska läsa en bibelvers för er och det är från Andra Korinthierbrevet. Och det handlar om en insamling som håller på att ske. Och ska vi se om vi får upp den här. Jag vill tala om för er bröder vilken nådegåva församlingen i Makedonien har fått av Gud. Under många svåra prövningar har deras översvallande glädje och deras djupa fattigdom överflödat i den rikaste givmildhet. Jag kan försäkra er, efter sin förmåga, ja, över sin förmåga har de gett. De kom självmant till mig, tiggde och bad om att få med att hjälpa de heliga. Vi kan låta den texten bara ligga kvar en liten stund. Jag skulle kunna tala hur mycket och hur länge som helst om de här givmilda makedonierna. Idag har jag bara tänkt fokusera på de två sista orden. De heliga. Det andra i den här versen som är mäktigt och bra, det får ni se som bonusmaterial. Men det som hela driver dem till den här insamlingen till att ge är de heliga. De vill hjälpa de heliga.
vilka är dessa heliga? Ja, på grekiska så är heliga, det är detta ordet. Är någon som vill? Jag tycker ändå det är roligt att ha lite grekiska, jag vet inte, jag är någon komplex. Hagios står det i alla fall här. Hagios, det betyder de heliga. Det är ett ord som återkommer väldigt mycket. Det kan betyda de heliga. Ibland översätts det med Guds folk. Men egentligen betyder de heliga, de som liksom, de avskilda. Helgonen är också ett sätt att översätta det här. Det här är helgonen. Så att insamlingen där som Makedonien höll på med, som Paulus berättade om, var till de heliga, till helgonen, de avskilda, Guds folk. Och när vi läser då andra Korinterbrevet, så förstår vi att den insamlingen som de håller på med, de heliga som det syftas på där, det är de kristna i Jerusalem. Det är urförsamlingen, om man nu får säga så, den första församlingen som hade svårigheter, var förföljda på olika sätt och fattiga. Och då samlar man in till nödhjälp för de heliga, de kristna urförsamlingen i Jerusalem. Så om vi nu ska fundera på vilka är dessa heliga? Jo, så konstaterar vi de heliga är de i urförsamlingen i Jerusalem. Men så bläddrar vi lite grann i den här boken, andra Korinterbrevet. Och mot slutet där så kommer det en hälsning från Paulus då, och till de här som bor i Korint. Korinterbrevet är skrivet till korintierna. Brevet skrevs i Makedonien. Vad skriver då Paulus till de här korinterna på slutet? Jo, han säger så här: hälsa varandra med en helig kyss. Alla de heliga hälsar er. Ja, nej, heliga kyssen, det är ju ändå något som vi inte tar så mycket fasta på nu för tiden. Jag vet inte hur ofta ni hälsar varandra med heliga kyssar emellan. Jag har en, Ramin, som leder, tillsammans med Sita, leder persisktalande gruppen här. Han brukar hälsa, jag vet inte om det är en helig kyss, men någon typ av kyss är det i alla fall. Och liksom på halsen här, så han liksom kramar mig och så in i halsen. Och jag vet inte, jag är lite kittlig, så jag... Min naturliga reaktion är inte liksom att jag nyper till där, va? Vilket känns lite ofint. Jag tror han uppfattar att jag har sagt något, jag kanske inte ska kyssa. Ja, men han glömmer bort det i alla fall, gör det hela tiden. Men det finns ändå något charmigt med det där. Än så länge har jag inte kommit dit att jag är bekväm med att jag agerar så. Men det kanske jag får, om jag får jobba med detta ett tag, så kanske ni kan få beredda på lite heliga kyssar både här och där. I alla fall, det som Paulus också säger här, förutom denna heliga kyss, är att han säger alla de heliga hälsar er. Alltså han skriver från Makedonien till korinterna, och uppenbarligen är det så, de som är där i Makedonien är också de heliga, hagios. Så urförsamlingen i Jerusalem, de heliga. Församlingen där i Makedonien är de heliga. Och om vi tittar, vi kan ta ett annat exempel, vi tittar i apostlärningarna, så berättas det om Petrus när han var ute och missionerade, och då kom han till en stad som hette Lydda. Jag läser den, bara vers 32 i apostlärningarna 9. Petrus vandrade från plats till plats och kom då också till de heliga som bodde i Lydda. Lydda är en liten kuststad. Så när Petrus var ute och vandrade, så kom han till de heliga i Lydda. Så de i Jerusalem, de i Makedonien, de i Lydda var hagios, de heliga. När man fortsätter göra detta bibelstudiet, så märker man att i princip varenda brev som är skrivet i Nya testamentet är skrivet till de heliga i Efesos, till de heliga i Kolosse, till de heliga. Alltså det verkar som att de här avskilda, heliga, upphöjda helgonen, det verkar vara de kristna överallt. Paulus talar om de som är kristna, oavsett var de bor, oavsett var de kommer, som de heliga. Helgonen. Så beskrivs de kristna överallt, genomgående i
ja, det är ju inte bara Paulus, det är ju Lukas med då i apostelgärningarna och även Petrus. De heliga, de kristna kallas konsekvent för de heliga. Men då kan man ju tänka, men hade liksom Paulus ingen koll på vad det var för folk han skrev till? Han måste väl förstått att de var långt ifrån helgon. Det var ju operfekta människor i allra högsta grad. Jag tänkte bara ta exempel, och vi nöjer oss med ett enda brev den här gången. Så vi tar första Korinterbrevet och så får vi se vad Paulus skrev till de här personerna och om han verkligen var så insnöad som man kan tro. Så här skrev han i början, första kapitlet: av Kloes folk har jag nämligen fått höra, mina bröder, att det förekommer motsättningar bland er. Vad jag menar är att ni alla säger: jag hör till Paulus, eller jag hör till Apollos, eller jag hör till Kefas, eller jag hör till Kristus. Har Kristus blivit delad? Var det kanske Paulus som korsfästes för er? Eller var det Paulus namn som ni döptes? Och så fortsätter han det. Så det visar sig att den här församlingen där i Korint, de hade interna motsättningar. Olika grupperingar bekände sig till olika ledare. Ett problem. Ja, det kan vi kanske ibland känna igen. Att det finns kristna i olika grupperingar som... ja. Men Korinterförsamlingen, de hade ju mer problem än så. Så vi går vidare. Tar vi det här. Femte kapitlet. Man säger att det förekommer otukt bland er. Alltså otukt är sexuella handlingar som är utanför den ram som beskrivs i genom Bibeln. Och till och med sån otukt som inte ens finns bland hedningarna. Och hedningarna, det är ganska många kan man säga. Och de gör ganska mycket olika saker. Nämligen att någon lever ihop med sin fars hustru. Alltså i den här församlingen av heliga i Korint så pågick det, förutom olika splittringar och fraktioner, så var det också ofräscha förhållanden, incestuösa ofräscha förhållanden som pågick också. Ja, vi bläddrar vidare. Vi ser vad som händer i nästa kapitel. Kapitel 6. Ni borde skämmas. Finns det då ingen bland er som är klok nog att döma mellan två kristna bröder? Istället processar broder mot broder, och detta inför otroende. Redan det att ni processar med varandra är ett nederlag för er. Varför finner ni inte hellre en oförrätt? Varför tar ni inte hellre en förlust? Alltså man hade tydligen kommit dit att man var ovänner, man kunde inte komma överens och man kunde inte lösa det internt, utan man gick till domstol och på olika sätt för och hade de här processerna. Vilket Paulus var upprörd för av många skäl. Bland annat så tyckte han, det här ligger ju så långt ifrån de vi är. Man borde hellre ta en förlust. Och att är det här vi ska visa upp för alla människor, kristna som är oens. Det kanske värsta exemplet som jag tycker ändå från Korintförsamlingen är det här. Och då läser vi från det 11 kapitlet. Men vid era sammankomster går det inte att hålla Herrens måltid. För var och en tar genast för sig av sin egen mat, och den ene sitter hungrig medan den andra har druckit sig berusad. Jag vet inte vad ni har för upplevelse av nattvardsgudstjänster här i Smyna, eller om ni har varit på nattvardsgudstjänst i någon annan församling. Men det är ju sällan så att folk roffar åt sig och sitter och äter och någon sitter hungrig. Och det är väldigt sällan att någon blir berusad och liksom inte kan fortsätta nattvarden för att folk är så fulla runt om i kyrkan. Eller hur? Eller det... det händer väldigt sällan här. Jag vet inte hur det är i andra kyrkor, ska jag säga. Så var det i Korint. De hade problem att till och med fira nattvard tillsammans. För en del roffade åt sig, hade uppenbarligen mycket mat. En del var fattigare, hade ingen mat. Och det, liksom, det blev spänningar. Alltså man bara tänker, hur var det i den församlingen? Hur fick de ens... De hade nog åkt ur pingströrelsen. Jag är rädd för det. Jag anar det i alla fall. Men det... Korintförsamlingen är en av de församlingar som beskrivs som heliga. Och då kan man tänka, hur funderar Paulus då? Och det är samma sak även om du läser de skrifter som Lukas och Petrus har skrivit. Att de människor, de grupper som beskrivs där som heliga är långt ifrån perfekta. Hur går detta liksom ihop? De heliga, helgonen, de avskilda, och så håller de på med det här.
Paulus hade en helt annan syn på människan. En helt annan syn på vad det innebar att när man kom till tro, när man liksom tar emot Jesus i sitt liv, när man litar på honom, när man sätter sin tro till Jesus, så händer någonting med en. Då sker en förvandling, en ändring, en ny riktning som påverkar hela mig inifrån och ut. Vi ska läsa från början av första Korinthierbrevet. Så här skriver han där. Från Paulus, genom Guds vilja, kallade vara Kristi apostel, och från vår broder Sostenes till Guds församling i Korint, till de som helgats genom Kristus Jesus och kallats att vara heliga tillsammans med alla dem på varje plats som åkallar vår Herre Jesu Kristi namn, deras och vår Herre. Alltså, helgats, det är ju liksom vad som händer. Det är att man görs helig. Att man, det handlar om att bli renad, förädlad, att bli heliggjord, att bli helig. Någonting, när man tar emot Kristus, när man lägger sitt liv i Jesu händer, när man lutar sig mot honom, när man lägger sin förtröstan på Jesus, så händer någonting. En transformation, en förvandling till att helgas, bli helig, renad, förädlad, tvättad ren. Vad man nu kan hitta för associationer. Det händer någonting. Vi fortsätter att bläddra vid kapitel 2. Där står det så här. Först en retorisk fråga av Paulus. Vem känner Herrens tankar så att han kan upplysa honom? Men, konstaterar han, vi tänker Kristi tankar. Alltså i den här processen, förvandlingen, transformationen av att bli heliga, så sker det en förändring också i hur man tänker. Tanken att plötsligt så är det inte bara mina begränsade små eller egoistiska tankar vad nu är. Plötsligt börjar jag tänka Kristi tankar. Alltså görs helig, görs ren, förädlas. Kristi tankar. Ja, vi fortsätter, vi läser i andra Korinthierbrevet också. Där står det så här. Den som är i Kristus är alltså en ny skapelse. Det gamla är förbi. Något nytt har kommit. Alltså det är en ny skapelse. Att lägga sitt liv i Jesu händer, att förtrösta på honom, att ta emot hans gåvor och frälsning är en förvandling där man faktiskt inte bara blir lite upputsad utan är en ny skapelse. Gjorts helig. Nya tankar. En ny skapelse. Vi ska läsa istället från Efesierbrevet också. Men nu, tack vare Kristus Jesus, och det är honom det handlar om här, har ni som en gång var långt borta kommit nära genom Kristi blod. Ni är med mig? Gjorts heliga. Kristi tankar. En ny skapelse. Från att ha varit långt borta, kommit nära. Det är alltså en förvandling, en process. Någonting nytt som händer när man lägger sitt liv i Jesu Kristi händer. Någonting ändras radikalt. Så Paulus. Ja, vi kan bara se det. Vi tar den sammanfattningen här så ser vi den. Heliga, Kristi tankar, nyskapelse, nära. Jag bara hamrar in det. Heliga Kristi tankar, nyskapelse, nära. Så Paulus och de andra fattarna också för den delen. Så det är liksom när man lutar sitt liv mot Jesus, när man tar emot Jesus, så är det en förändring. Plötsligt är det inte längre min historia. Var jag kommer ifrån, vad jag har med mig. Mina meriter, kanske de bra sakerna. Mina misslyckanden, de dåliga sakerna, synderna eller vad det nu kan vara. Det är inte i första hand det som definierar mig. Utan för Paulus, så det som
är din yttersta grundläggande identitet. Det är inte det som har varit. Inte ens det du står mitt i. Utan det är dit du är på väg. Det är det som Jesus har gjort. Och det som Jesus en gång kommer att göra när ditt liv helt och fullt blir så som det är tänkt att vara. Det är det, och det är det som Paulus liksom trycker på. Därför i varje av de här breven så är din djupaste identitet för de kristna är de heliga. Inte syndare, inte de kämpande, inte de som inte riktigt räcker till, inte de som gör sitt bästa, utan de heliga. Det är den djupaste identiteten. Det är så som Paulus konsekvent adresserar, vänder sig till, talar om de kristna. Och det här spelar oerhört stor roll, eller hur? För vi har alla bilder av oss själva. Vi tänker om oss själva på olika sätt. Sätt att se på oss själva som kanske är präglat av vår historia. Jag är en sån som inte är så bra på relationer. Jag brukar misslyckas i det. Jag är en sån som egentligen folk kanske inte tycker det är så roligt att vara med. Så att jag är si, eller jag är så, eller jag är inte speciellt andlig av mig. Eller jag är inte så god, eller jag är misslyckad, eller jag har ju alla de här, hela det här paketet av dåliga saker som har hängt med mig, som har format mig. Hur man tänker om sig själv, vad man har för bild av sig själv, är ju oerhört avgörande för hur man lever. Om jag tänker att jag är värdelös och jag har ingenting att ge, så påverkar ju det, är klart, hur jag är mot andra. Det påverkar ju hela mitt liv. Men om jag tänker att alla människor har ett syfte, alla människor har någonting nedlagt i sig, en gåva, ett syfte, en talang, en uppgift, det är så det är tänkt. Om jag har den synen, både på mig själv och på andra, så är det klart att det gör en avgörande skillnad hur jag interagerar, hur jag kliver på och hur jag möter andra människor. Vilken bild jag har av mig själv, vilken bild jag har, påverkar hur jag tänker och hur jag lever. Och evangeliet är detta, att den bild som styr oss, det är inte dina misslyckanden, det är inte dina synder, det är inte de ofräschaste sakerna som finns där, det är inte heller hur bra du har lyckats med vissa saker eller hur dåligt du har lyckats på andra saker. Evangeliet är att det finns en vackrare bild, en finare bild som ytterst är din identitet, som ytterst är det som definierar dig. En bild, och den är hagios, helig. Heligjord, nya tankar, nyskapelse, nära. Det är så som det liksom har det med sig. Ett annat sätt att uttrycka det. Jag ser om jag har skrivit det här, va? Det är alltså inte våran historia, vad vi har med oss av synder, misslyckanden, lyckade saker som formar och trycker oss framåt. Ofta är det så vi tänker. Ofta är det också så som men i det som Paulus beskriver så är det en annat sätt. Det är alltså inte historien som trycker oss framåt. Snarare är det Kristus själv som drar oss framåt mot den bästa versionen av oss själva. Inte det som trycker oss, utan Kristus som drar oss heliga mot det som vi redan är gjorda, men som vi också är på väg att bli fullt ut. Och det här är ju avgörande också när vi pratar om synd. Om vi var människor som på något sätt lämnar dåliga saker bakom oss, blir fria det som bryter ner våra liv, lämnar saker som vi har sårat och skadat andra. Om vi vill gå på den resan, och jag tänker att det är ju vi som kristen gemenskap, som församling, vår uppgift att också faktiskt våga borra inåt på något sätt. Om det är så,
att jag inte litar, att jag känner mig i grunden otrygg. Finns det någon där ute som älskar mig? Vem är jag? Är jag ytterst en syndare? Är jag ytterst någon misslyckad? Då är det en oerhört skrämmande process att på något sätt öppna upp, ta fram de här unkenheterna, de här ofräschheterna, de här misslyckandena som jag kanske inte ens har vågat dela med någon. För om det är min identitet, det som kommer ut här, då kan det bara bli värre. Men om det är precis tvärtom, att vår djupaste identitet är heliga, nära, en nyskapelse, Kristi tankar. Det är det djupa, det är så Gud ser på oss. Det är det som Jesu verk innebär. Då kan jag våga gå på den resan när Gud faktiskt får hela mitt liv. När saker får komma upp, hur ofräscha, hur misslyckade, hur illa de än är, komma upp i ljuset. Så man kan bli upprättad, så man kan bli helad, så man kan få förlåta, så man kan få stå upp och säga att just det, jag gjorde faktiskt det. Och det var inte bra, och det var inte rätt. Men det blir inte samma hot, för min djupaste identitet är att jag är helig. Jag är hagios, jag tillhör redan Guds kärlek, Jesu verk räcker redan. Jag kan våga öppna, gå på den resan. Det var ju precis det som händer i Korintförsamlingen. Det första Paulus berättar för dem är, ni är heliga. Och sen är det ju, och jag tog inte ens med alla, ett antal uppräkningar på saker de behöver ta rätt på, fixa med. Saker som inte alls är bra, saker som inte alls är sunt, saker som är rent av destruktivt och illa. Men den grundläggande identiteten är helig, tillhör, nära, ny tanke, ny skapelse. Det är så som Jesus Kristus ser på oss. Det är så som vi ytterst beskrivs. Det är en kristens djupaste identitet. Inte syndare, inte kämpande, utan helig, hagios. Och det är där vi också kan. Att bli kristen, att liksom ha en tro, handlar inte om att fly. Att som man liksom stänger igen allt som har varit med i historien och bara lämnar det bakom, så jag aldrig mer behöver lyfta. Utan det handlar ju om att det är någonting nytt som kommer, som gör att man till och med får kraft, ork, mod att våga ta i det. För det som finns där i min historia är inte min djupaste identitet. Det är inte den jag är, utan det finns någonting vackrare, en vackrare bild, en rätt bild, en bild som är formad av framtiden. Och så får våran resa, så kan våran resa få vara. Det är i alla fall så som Paulus beskrev det för de första kristna. Det är så som Jesu Kristi verk beskrivs. Och jag tänker att inbjudan här för oss idag är att vi kan få ta emot det. Vi ber tillsammans. Tack Jesus att vi får komma till dig. Vi kan inte riktigt ens förstå och greppa, för vi är så färgade av både det vi tänker om oss själva, det vi ser och de bilder. Men tänk att du ser på oss på ett nytt sätt och du vill mer och mer dra oss in i den nya verklighet som du redan har ordnat för oss. Och jag ber att vi ska få modet att våga gå med dig. Modet att våga öppna mer. Modet att se oss själva på ett nytt sätt. Modet att se våra syskon, de runt omkring oss på ett nytt sätt, Herre. Som dina heliga. Herre, tack att vi får tillhöra dig. Tack att det är vår djupaste identitet. Oavsett vad rösterna i vårt huvud säger, oavsett vad vår historia säger oss, så är det vår djupaste identitet. Låt oss ha modet och våga ta emot det. I Jesu namn. Amen.